Hallå gänget och välkomna ska ni vara tillbaka lite sky Elements här på min youtube-kanal. Är inte det den här Pringles-killen där uppe? Alltså jag tror inte jag har varit på den... Um, den grejen där uppe. Så jag tror att upp dit är någonting vi vill vara. <laughs> Men om ni såg förra episoden då vi äventyrar under massa här. Så har vi den här jäkligen kvar och jag den där uppe då, men, men den här framförallt kvar. Eh, och sen, mina vänner, så har vi faktiskt utforskat ungefär sådär, typ 99% av allt som finns. Visst har man hoppat över vissa små, små, små grejer, men ja. Nästan allt har vi utforskat då. Eh, och, och då ska vi, eh, så här. det finns massa quest man kan göra. Eh, och eh, belöningar för quest som många av er vet är att man får fuska fram grejer och det är så tråkigt. Eh, och många questen är så himla onödiga. Vi, vi har gjort, kan vi vilka vi har gjort sådär 80% av alla quest redan med att utforska och hitta grejer. Men där är ju några quest vi vill göra, typ som att crafta bikon och sådana grejer. För att vi har ju fått Nedastar och sånt men vi har inte använt de grejerna så det vill vi ju göra såklart. Så att sådana quest kommer vi ju att eh, göra. Um, men först så ska vi utforska allting och det vi håller på med just nu här då. För det är ju asintressant. Och sen så ska vi, vi kväfta lite och så. Eh, och jag hade tänkt, eh, som ni kan ha förstått, så börjar den här serien så smått gå mot sitt slut. Och jag kommer ju självklart hitta någonting jättekul som ersätter den här serien. Men, jag tänker också att ni ska få chansen att, att ladda ner den här världen om ni vill och titta under själva och, och hur långt jag har kommit och sådär. Så att jag kommer nog fixa en nedladdningslänk till den här sen. Så att ni vet det. Men nu så är vi inne i det här jättejobbiga rummet. Ja, när jag var här innan så dog jag, men nu har vi full Diamond arm och sånt. Eller när jag var här på en annan värld för länge sedan. Då hade jag ingen, inget armor alls och då, då var det jättesvårt. Men nu är det väl ganska enkelt. Det är lite mörkt här. Jag ska se om jag kan belysa. Så någonting. Okej, okay, nu kommer det spindlar. Ja spindlar, ni är bra men inte mot mig tyvärr. Jag är bättre. Så jag minns inte vad som finns här inne, men det borde vara någonting tänker jag. Här var en köst i alla fall. Jag vet inte hur många käst som ska finnas här eller om det bara är denna. För här verkar vara väldigt många spaners just här. Oj, ta bort spindelnätet först. Så någonting. Vi bort dem. Så. Ja, okej, okay, får massa Xboxer. också. Spider boots. Uh, Federfalding V är sjukt bra. Unbreaking 3 ja, men var, de Men de är ganska bra men de är guld så de håller inte så länge. Fast som hade unbreaking eller? Ja. Ja du vet. Jag har ju um, Federfalding X. Det är dubbelt så många levlar som V så att... Um, ja, nej de var inte bättre i mina skor alltså. Tyvärr inte. Så är det bara med det. Han alltså, verkar det kan inte vara något mer tror jag. Jo då, eller var det inte den jag tog? Nej, det var det inte. Oj, ah! Spindlar, nu får ni sluta hålla på när jag är här. Kan man inte nå den genom nät? Varför inte? Kom igen, så. Ja, oh, vad mycket spindlar det är. Artifact. Det är sådana här utforskningsgrejer tror jag. Jag har ju redan klarat allt sånt Vi har redan varit överallt. Vi får se lite vad som står i den. Det är inte There is Det finns somewhere in here. Maybe near here. Well, Det anyway, there is some golden apple. Okej, okay, men ja, men vi har redan... Är, är det de skorna då? Eller är det någonting annat? Jag vet inte. För vi har redan hittat två så Jag antar att det är de två kästen. Um, där hittar man den också. För de ligger längst in. Så jag tror vi har klarat den här um, byggnaden. Ska bara rensa lite här. Ta bort den. Sätta en belysning där. Jag tror jag har klarat det här rummet. Um, känns som det. Var lite mer här. Ah, Spindlar, ni får inte hålla på på det här viset. Okej, okay, nice. Um, bort med dig. Okej. Okay. Uh, ja, nej jag tror det här rummet är avslutat. Det här är ett avslutat kapitel. Det var väldigt enkelt. Och... Um, klarar det här nu faktiskt. Precis, här är förmodligen de grejerna där. Ja. Men det är de två. Okej, okay, bra. Nu kan vi bege oss ut härifrån. Uh, tror det är hitåt någonstans. Här måste det vara. Jajamän. Nej, du ska inte hålla på. Vad bra. Då är detta avslutat. Då sätter vi en fackla där så vet vi det. Och sen kan vi sätta tillbaka den dörren för den orkar jag inte ha. Så, någonting. Uh, Vad bra. Vi vill se på den lille reklamgrejen där uppe. Vad det är för något intressant. Um, anledning. Alltså kanske jag ska säga här. varför jag inte sa det innan. Jag har alltid haft så låg. Um, jag har alltid haft så låg, vad heter det? Render distance. Ni ser så mycket jag ser härifrån nu. Och det är ju för att det spoilar så himla mycket. Alltså man vill ju inte ha det på sky eller men alltså sådana när man ska utforska. För att hade jag haft det innan, då hade vi sett att det var typ en borg där borta för länge sedan. Och det hade ju varit så tråkigt, vi hade sett typ massa grejer här. Men nu när vi har redan utforskat allting, då kan jag bara dra på renderingstansen, men då ser vi ju saker vi har missat också uppe i luften. Så det är bra. Men jag tror det är den bara vi har missat. Sen är det ju lite moln och sånt smått tråkigt, alltså det är inget speciellt sådär. Uh, men den verkar vara lite större där uppe. Vi ska se lite vad det är för någonting. Jag tror inte det är något intressant så här. Vi får se. Uh, men uh, ja, nu kommer vi bland molnen här. Är vi är uppe bland molnen. Vi kan, vi kan gå igenom det här molnet. Är det typ snö eller någonting? Jag antar det. Vi får se. Eller är det ull eller? Nej ah, det var nog snö. Ja, ah, det är det. Vi går in på ett moln, vi har aldrig varit i ett moln innan. Det är faktiskt första gången jag hoppar upp till ett sånt här konstgjort moln i luften. Undrar hur tjockt det är. Oj då. Ja ah, nu så. Oh my god. Nu, nu ser jag, nu är vi högt uppe här. Det vad är ju det? Det är bedrock, ser ni det? Är det inte bedrock där uppe? Jag vet inte om det är vart det men man vill ju bara liksom utforska allting och det, det hör ju till utforskningen. Så vi vill ju bara upp dit och kolla lite. Det är väldigt långt upp. Uh, sen tänker jag att vi, vi ska crafta lite grejer, titta lite vad vi har fått och gå igenom uh, SkyElement lite så här. Um, sen så ska jag väl försöka lägga in världen så ni kan ladda ner den och sådär. För ni som vill är, det, finns alltid de som känner för det. Nej, titta det är någonting mer där uppe. Vi är ju på ett nytt äventyr. För tusan. Ja, det är vi. Vi får se. Um, jag vet inte när jag kommer lägga upp en laddningslänk. Om det blir till denna videon eller till nästa. Men... men uh, jag får se helt enkelt. Det, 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 det märker ni helt enkelt. Nu är vi uppe vid den här bedrockklumpen. Det, det var typ en sån här art där, den där grejen. Sen är det en stor bedrockklump. Jag vet inte om det finns någonting där uppe. Det kanske är den man spanar i för första gången när man sätter in sina inställningar och sånt. Tror ni inte det? Men man vill ändå bara kolla för att då har man verkligen varit på alla grejer. Jag tror att det är så faktiskt, att det är typ där man spanar. Men jag undrar vad det är för klump där borta. Är det också någonting sånt? Väldigt så här. Ser vi över skitmycket grejer här? Jäklar. Ja, det måste vara det. För jag tror inte det är tänkt att man ska köra med så brutal render distance som jag gör. Um, för det, det, det ska man ju inte på så sådär. Om man inte vill ha allting spoilat för sig direkt. Uh, jag tror den här klumpen är... Jag vet inte varför det var en art på den. För den arten gör så att man lockas till den och vill kolla vad det är för någonting. Så om det nu är så att det är där man spanar för första gången så... Um, ja, ni lockat dit mig nu i onödan? Men vi ska kika lite vad det är för något. Ska vi gå in här? Ska vi se. Så någonting. Ja. Nu är vi på ett äventyr här. Um, och vi ska se. Nu ska vi se. Vi ska upp här. Lite åt sidan. Okej. Okay. Vi köttar. Okej. Okay. Det var lite monster. Och det var någonting där uppe. så också. Uh, byggmaterialet är väldigt low. Kan vi bygga med det? Ja, det vill säga monument är dumt att göra det. Ehm um, det här var inte bra. På grund av byggmaterialet står precis slut här. Och vi kan inte hoppa över lite heller. Om jag inte bygger med, med de här monument som jag inte typ bryr mig om egentligen. Okej, okay, nu börjar de skjuta pilar på mig. Um, kan ni inte göra det kanske? Jag får skjuta tillbaks. Grabbar, nu får ni bort härifrån. Var är de någonstans nu? Där står en kille. Just då måste vi skjuta bort För de kan få ner mig Så Wööö, wow, zombisar Kom då Kom grabbar Nu är vi här uppe, man kan ju ta sönder, Ah vänta Det är här um... Där uppe, det är där man spanar första gången, där man typ Kollar så att man har en block på Här under är ju quest -grejerna. kolla Det är quest där nere, oj Rädda mig! Nej! Ah! Kommer de ner här nu? Åh oh, gud. Vilken uh, galen uh, grej det blev här. Bra men då kommer vi hit. Här ser vi alla sådana här quest. Vi har gjort jättemycket här redan med att utforska. Sen är det vissa saker man ska crafta. Man ska göra en kabelgenerator. generator. Det är bara så himla onödigt och tråkigt. Så, får, så säger de att man får spana en stack kabel. Men vad behöver vi det till liksom? Med någonting vi ska göra. Det är de här häftiga prylarna. Vi vill ju ändå göra liksom. Typ Quest 31 här, Beacon och det. Um, jag vet inte vad som händer när man belyser någonting. Typ Playing with Fire. Uh, det är när man får massa Blaze Rods. Jaha, då får man det här så. Okej. Okay. Ja. Så det är lite så här det underlättar. När man går till quest så kan man hämta ut lite grejer och så. Men vi har ju spelat det här genom att. Um, Utforska och eh, för saker genom survival, vilket är roligare tycker jag. Men nu så ska vi upp till huset. Och det, det går snabbast så här tror jag. <laughs> Faktiskt gör det, det Tänkte vi ska smida till det lite så här. Vi har ingen death count på det så. Um, och det här har vi vår lilla villa här på Men här var vi ett crib. Det här, jag i den här SkyElement-serien har valt att bosätta mig. När ni spelar detta själva kanske ni bosätter på något helt annat ställe och det kan man göra vart man vill. Men jag, jag valde det här stället för det är rätt nära span, det ligger rätt centralt och det är liksom ett lite större crib. Man kan ha lite chess där och lite andra grejer där och så där. Man får plats med det mesta. Så det är riktigt nice. Och som vi ser här så har vi fått jättemycket grejer. Okay, vi har fått massa emeralds, så har vi ett diamondblock till exempel. Vi har med diamonds där. Jag tänker att vi ska slösa en massa diamanter nu eftersom att detta är liksom Börja avrunda sig här liksom. Vi har utforskat allting och det finns lite små grejer vi kan crafta. Jag säger inte att det här är den, det sista avsnittet helt och hållet. Jag säger bara att... Det var monument. Jag vet inte om vi får använda det. Jag bara säger att det börjar avrunda sig. Jag har inte så mycket mer att göra här. Jag vet inte hur mycket jag vill dra ut på det men vi kan i alla fall crafta... Vi kan crafta sån här Diamond... Vi har så mycket Diamond, vi har mycket emerald, Man kan göra Emeralds också. Vi hade redan en Beacon där men jag vill att vi ska crafta en Beacon. Därför fick vi vår Ehm um, Faktiskt. Då har vi gjort ett crafting quest. Vi har säkert gjort 100 crafting quests redan som jag har gjort på vägen men... Jag um... verkar inte... Jag kanske har det men jag ser det inte typ. Jag letar efter Obsidian. Um... Jag tror inte jag har någon Obsidian. Eller så har jag det. Ja, där 45 stycken. Alltså jag har ju så många chest i det. Jag, jag skulle ha städat innan men det är typ too late now alltså. Ja, Inte bra. Inte bra är det alltså. Enda pearls har jag kunnat använda. Frosty helmet. Okej. Okay. Uh, det är typ bara glas jag behöver. Jag har säkert glas också någonstans men jag typ ser det inte. För det är så mycket grejer. Annars ska jag bara göra glas. Jag får se, har jag ju inte.. Um... Jag har väl inte sand i heller, eller? Vad är det? Sharmment table. Hur mycket av allt som helst egentligen. Ehm.. Um... Nej. Vi hade nog inte just de grejerna jag behövde. 10 iron doors och slått ner så många dörrar. Vi kan börja med att sätta upp um, den ena beaconen då. Som vi har också fått genom något quest någonstans. Om jag inte högg ner den om den var utplacerad. Jag vet inte riktigt var man ska ha de här um, Beacon. Alltså jag brukar inte göra beacons. Är aldrig när jag kör liksom survival eller någonting. Jag vet inte varför. Jag vet att de boostar. Uh, grejer, alltså så uh, jump, boost och Speed och massa såna grejer men... Jag vet inte, det känns bara som att man inte typ... Som att jag inte... Um, har behövt det liksom. Vi gör en biken här nere. Oh! Bame! Vi bara sätter ut den här. Jag vet inte, ska man typ... Uh, man kan göra det av... Um, Iron Block och Emerald. Men om man vill ha den här maximala boosten, vill man inte ha ännu större då? Typ... Nu är inte jag insatt i det här men... Nu tar vi en sån bara för det. Fyra, vi måste ha den ännu större typ. Jag behöver trä. Ge mig lite trä. Uh, om ni vet någonting ni typ vet att jag ska göra som jag... Som är jättekul, som jag missat så kan ni skriva det. Annars så blir detta typ så här episoden Det kommer typ kanske en till när jag går igenom lite mer och lägger ut världen och så. Men, men serien har ju typ avrundats här sådär. Eh, dessvärre. Men eh, det kommer mer kul. Det är också ganska passande för att nu, nu är det snart 2016 och så här eh, Så att Sky Elements Det var riktigt så här Vad heter det? 2015 serie, så alltså nu 2016 så drar vi igång med något nytt. Oj jäklar. Uh, där. Och där. Nu vet jag inte hur många jag behöver. Jag, man kan ju göra tillbaks till vanliga sådana här sen. Uh, diamonds. Så ja. Okej. Okay. Då, då, då ska man bygga. Så att den sitter typ där. Och då ska man ha det här runt. Alltså jag har inte råd. Ser ni det? Jag har inte råd och, och då för då måste den vara mycket större. Man, man kan göra det billigare tror jag. Um, kan man ta en bikon så här? Tack, man kunde. Man kan göra det billigt och sätter man ut den där. Uh, jag tror den ska funka så här billigt faktiskt. Men egentligen vill man ha den större tror jag. Ja, precis den är redan igång här. Vad är det för någonting? Regression, jag behöver inte det. Vad är det man vill ha där uppe? Man vill ha speed? Jump? Jag vet Speed? Kan man aktivera det här nu? Speed 2, det är bra. Jag bara menar att om den är större så tror jag man kan få andra grejer. Typ Jump, Boost. Jag behöver inte det uppe men nu har vi typ lite speed här. Nu har vi testat att lägga ut en sån här i alla fall. Det är typ såhär, typ femte gången och gör det någonsin eller någonting, fjärde gången. Um. Sen är jag tänkt att man ska crafta den också enligt ett quest. Jag behöver glas för det. Nu kom jag inte upp där tusan. Jag behöver glas för det. Eh, jag har inte glas. Eller inte vad jag hittar i alla fall. Jag orkar inte Så leta upp det nu. Men det här är Sky Elements i alla fall. Ja. Får man speed här nu? Ja det får man. Då man speed när man går här. Bara, oh. I have speed. Speed Cola från BlackOps. Nej. Nu ser vi den, den grejen där. Uh, ja. Tänkte det var no no någonting kul där kanske. Sen är det också en massa quest. Man ska hitta alla de här meteoriterna. Man ska hitta alla båtar och, och så. Jag vet att det är en massa sådana vanliga småöar typ jag har hoppat över tror jag. Uh, men jag vet inte om jag har varit på den grejen där borta. Kanske, kanske inte. Det verkar gå en sån här um, Väg dit. Ja, jag har varit Ja. Vet ni någonting ehm, ni vill att jag ska göra innan jag helt och hållet stänger ner den här serien? Kommentera gärna det. Ehm, för den är inte 100% slut än. Ehm, så. Utöver det så i alla fall kommer det nu komma någon avsnitt till där jag i alla fall lägger ut världen tror jag. För er som vill ha den och titta på den. Så eh, syns vi i nästa avsnitt helt enkelt. Hejdå!